Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Fotbollsmanager och vi ska dra igång nästa allsvenska match. Och det är stormötet med IF Elfsborg på hemmaplan och det här blir en riktigt tuff match att möta. Vi har sett att Djurgården mötte Malmö FF senast och spelar lika. Så att nu har Djurgården tre lika matcher mot Kalmar där också och matchen innan vann de mot Mjällby, så två lika matcher har de just nu och det är bra för oss. Halmstad leder mot Göteborg, vilket är bra för oss. Hammarby leder mot Kalmar, vilket är inte bra för oss. Men ja, vi har chansen. Oj, nästa match efter den här blir mot Djurgården. Oj. Där blir en... Det blir en upplevelse. Sex dagar kvar till den här matchen. Men först ska vi möta Elfsborg och vi ska göra lite förändringar i startelvan. Angelo är tillbaka i laget. Santoya har också nu lämnat Motala för spel utomlands på lån. Nu är både Santoya och Perez borta. Att nu har jag lite mer problem när det kommer till anfallet, hur jag ska lösa det här, men vi ska ha in jag tänker på, vi har ju spelare som spelar i det här är nya spelare som har kommit in också, Lazar Josipovic, tränar som offensiv höger ytterback just nu. Hur går det för Perez då? Ska vi kolla in Perez, hur har det gått för honom? Två matcher, två mål i United. Jesus. I alla fall här eller vad står det? Inte tävling, okej. Okay. Det är inte match, det är inte träningsmatch med nivå. Två mål är bra på två matcher. Han är ju bra ifrån sig. Det här är en spelare som har utvecklats jättemycket och är på frammarsch, ska jag säga. Han ser lovande ut och gör mycket mål i ungdomslaget. 10 mål på 14 matcher. Korkus är ju en spelare också, men han är inte egen produkt. Vi måste ha en med egen produktstatus. Inget, det är det vi behöver. Det är ju inte spelare som håller för allsvenskan. Dessvärre, vi måste göra så här. Reservlag, vad har vi? Taktik. Korkus Sanchez. Sanchez är 20 år. Ingen egen produkt än. Och Korkus är 24, inte egen produkt. Hur ser det ut med U19 då? Roman, är han egen produkt? Han skulle väl räknas som egen produkt där för mig, men man kan inte göra det. Luptak. Ska vi kolla om Luptak kan komma in? Jag vet inte hur det här kommer gå, men vi ska kolla. Annars får vi ta Dudik om inte han kan, för Dudik är ju helt okej också. Fan, vi kör in Dudik, det är bättre. Det slipper bli krångla. Då har jag i alla fall tillgång. Tingsta också, eventuellt ut på lån då. Men Angelo kommer komma in nu istället för Gullerme. Så ska jag se vad är han någonstans. Ni har säkert sett honom eller något sånt. Jag har säkert gått förbi honom.
Där är han. Vi ska ha in Langfelt också, för Kasaran är sliten. 88% bara. Han vilas just nu. Han har varit skadad också, så att... ja, Martucci, hur många mål har du gjort då? Du har gjort 8 mål och 2 assist på 12 matcher, vilket jag tycker är jättebra för en 16-åring. Faktiskt. Han gör det bra på var 16 år. Julian Dias då. 12 mål på 16 matcher. Quattara har också gått med på att skriva på en ny kontrakt, så han är långtidsbunden med till 2043 med 3 års option för klubben plus sista säsongen, om man spelar 5 matcher så förlängs det med 1 år också. Så att många år på honom, och Kasaran har också dragit tillbaka sin transfer önskan. Och vill stanna just nu. Och har också erbjudit ett nytt kontrakt. Förhoppningsvis skriver han på det också. Han vill ha långtidskontrakt. Så jag hoppas verkligen att han stannar. Så där. Vi kör igång den här matchen, tänker jag. Jag tror att vi startar så här. Det här är en riktigt tuff match. Rundqvist, Quattara. Hoppas verkligen ni kan göra bra från er. Det är antingen Quattara. Eller antingen Rundqvist. Eller Angelo. Jag vet inte riktigt. Jag tror att jag kör med Angelo faktiskt. För Angelo 680, 690. Jag vet inte fasen. Båda två är Rundqvist och bättre matchform. Så vi kör så. Och Skogmoen in igen. Här är... extremt tuff match för Motala. Här gäller att vi verkligen vinner den här matchen. Vi måste verkligen fortsätta och få poäng och liksom hålla Djurgården borta. En match vi ska vinna, så till att göra det. Vinner vi den här matchen så ser det väldigt bra ut i alla fall. För det här är ändå topplag. Så kan det vara bra att inte förlora den här matchen som att ta Djurgården nästa match. Dessutom, tänker jag. Eskilsson och Nikola är båda två riktigt farliga. Så vi kommer ta båda två där, tänker jag. Vi gör så. Ta båda två. Mina yttermittfältare tar, inte ytterbaka tar, deras yttermittfältare. För att ta bort deras spel och matchen förhoppningsvis. Och här kör vi då tätmarkering på deras anfallare. Vi har också inför den här matchen såklart tränat på frisparkar, hörner, också lite avslut.
Och tärar ut till Janvik. Kolik in med Diaz. Kommer med bollen, snyggt. Bollen in 1-0. Motala gör 1-0 och det är jättefint spelat. Och Diaz, ja, Diaz får med sig bollen och vi har 1-0. Den tredje matchminuten. Tärar till Janvik. Janvik som var illa ute med två spelare. Lyckas fin bollen till Kolik. Nikoliks fina chip till Diaz som tar med sig bollen, klackar med sig bollen. Så in bollen, vi har 1-0. Det där var väldigt viktigt. Att vi är offside, jag var inte offside. Den skulle han satt. Den skulle han ha satt. Hörna för Motala, vi har tränat som sagt på mycket på hörnor. Qatar är där inne också. Och Qatar gör mål! Nej, gjorde en kvart där. Qatar gör mål igen, han gjorde mål förra matchen. Just på nick i hörna. Han gör mål igen. Qatar och även Rundqvist var där också. Därför var det lite fundersam vem av dem som gjorde mål. Men Qatar är lite in bollen, snyggt. Ja, det är 2-0. Jag kollar lite med bra frisparksläge. Ribban. Touch med målvakten. Hörna igen. Qatar där inne igen. Rundqvist och Diaz är det också. Kolik, Rundqvist. Skottläge Rundqvist. Herblad skottläge. Volley över. Borta från deras minus. Mycket Motala. Janvik, Kim. Lundqvist. Qatara. Skolmoen. Lernfeldt. Funkar bara. Nikolic. Långt över. Kolik med två assist den här matchen. Qatar. Lundqvist. Färgblad. Kolik igen och det är... det är nära målen med Kolik. Hörna igen. Ska han göra sitt tredje mål? Eller andra mål med. Och bortifrån kommer nära. Två-noll i halvlek, halvtid och jag är jättenöjd så här långt. Fortsätt så här. Det här är ändå toppmotståndare jag möter. Så att, jag är nöjd med ledning med 2-0. Jag vill inte hålla på att skälla på dem för då det, de förtjänar inte det tycker jag. Hörna för Motala.
skottläge. Och till Langfeldt, jättebra läge för Langfeldt. Ah, han tvekar. Fin bollen. Kim, skottläge nu Kim. Ah! Många spelare framför. Två mot två här uppe. Och nu är det farligt. Hitta mitten. Bra där. Bra, snyggt. Bra. Bra grabbar. Bra spelat. Tre spelare i Elfsborg har gula kort nu. Kolik. Oh. Tala till Lundqvist. Kim. I med som Matuki löper. Ah, får inte med sig bollen där. Synd att jag inte fick med sig rätt. Janvik. Skottläggare och styrs över med vatten. Så där är det hörna igen där. Man har för mottala. Kom igen nu. Katara! Oh, vad nära han är. Vad nära Katara. Han kan blåffa in bollen, fick han inte. Bana för Elfsborg. McNamee står rätt och tar bollen, tack och lov. Janvik, jätteyta på Janvik. Men Janvik, det är 3-1. Janvik gör mål, 3-1. Åh, det där är fotbollgodis. Och snyggt 3-1 där. Kolik återigen med fin passning. Matuki får assist på den på bollen. Jag hoppas på att man ska passa tillbaka. Att Janvik ska passa tillbaka till Matuki, men... Han slår in bollen själv istället. Slänger ner mål för okej. Så hade Janvik kunnat passa till Matuki. Matuki som är ett bra läge. Och det där var dålig passning av Rundqvist. Ah, det där var Rundqvist misstag. Rundqvist åker ut för det där. Det där var inte okej. Det där var ett dåligt misstag tycker jag av honom. Skogmoen går ut och Filippe kommer in också. Nej, han släpper in honom där. Lundqvist släpper in honom. Dålig passning där. Mycket dålig passning av Lundqvist. Det ledde till det där målet. Nikolik. Angelo. Filippe Matuki. Skottläge. Langfeldt. Skottläge igen där. Ingen skottläge kommer. Eller skottet. Oh. Nikolik.
Ja, ett mål är ingen stor ledning. Kim har inte heller varit så bra den här matchen. Vi byter Kim. Frågan är vem ska ta in honom så att ta. Vi byter in Vilches. Så gör vi ändring här. Vi gör ändringar. Vilches och Nikolic byter plats. Vi vet att Vilches kan göra bra matcher. Han kan göra mycket mål. Johan Wickwind, Matuki. Matuki har tre spelare mot det. Två spelare kommer här, går förbi. Ja, han snog ut snyggt förbi. Inlägg. Diasso, det är inte långt ifrån. Men det hörde frispark, Diasso offside. Men väldigt fint gjort. Det är uttalade byten vi ska göra. Nikolic med frispark, det här är bra läge. Langfelt, han skulle ha skjutit där istället, Nikolic. Han skulle ha skjutit där istället, för han har en bra frisparkfot och det där är bra läge att göra mål ifrån. Vi får inte göra mer byten, och vi får göra byten, okej. Langfelt ut, in med Kasaran. Ferreira går in också. Det har varit så skönt att gjort 4-2 här, för då vet vi att det är klart. Kasaran. Två spelare mot sig. Få in bollen, Nikolic. Inlägg. Matuki med... Vilches mot den heller. Nu är det farligt. Nu är det farligt. Den tar vi. Bra där. Snyggt. Vilches som tryckte på där. Det är farligt. Går runt in i mitten. Det är mål. Matuki gör mål. Vilket samarbete. Jag trodde det var offside. Jag trodde det var offside. När den sista passen kom där mot Matuki så trodde det var offside. Men det är mål. Otroligt. Vilches gör jättefint där. Jarnvik till Matuki. Som gör 4-2. Och Motala vinner den här matchen mot toppkonkurrenten Elfsborg. Mycket, mycket bra. Matchen slut. Motala vinner. Det här var en jättebra vinst. Jättebra vinst. Det där var bra. Ja, jag tycker att Rundqvist gjorde ett misstag där, men ja.
Ja, det där var en extremt viktig. Åh, Göteborg spelar 2-2 mot Halmstad. Också jätteviktigt för mig. Kalmar vann tyvärr. Eller Hammarby vann tyvärr med 3-2 i slutminuterna. Annars så har vi tagit. Men det är bra det ändå det här. Det är riktigt bra. Vi ser att Tingsta lånas ut. Böle lånas ut också. Så nu har vi två spelare till som är borta. Tingsta som är höger ytterback, så nu får vi in den nya spelaren där, då tänker jag. Han ersätter Tingsta där. Jag har liksom planerat lite i förväg att det kommer hända, så att ja. Här var extremt viktigt. Janvik spelar, så det var riktigt bra. De vill ha Langfelt, det kan du glömma, för jag har ingen mer tillgänglig på den kanten, så att det kan du glömma. Kommer inte diskutera några transfer in eller ut. Man försöker värva honom. Han ser väldigt bra ut, absolut, det gör han, men jag har inga planer. Inte sälja Langfeld, kan du glömma. Jag har inte någon annan stoppa in, så att kan du glömma. Han lånas ut, acceptera, och Tingsta lämnar 100% lön, 100 000 i veckan. Viktig spelare, så han kommer spela. Jag accepterar det också. Så att får han spela, han vill ju spela. Nähä. Ja, då har varit Tingsta kvar. Jag har inte gjort något fel i alla fall. Jag ville låna ut honom, men. Jag hade för många spelare över en viss ålder utlånade redan. Det är 5 dagar kvar till match. Nu kommer jag faktiskt vila spelare, för att nu vill jag se till att jag har så fräscha spelare som möjligt mot Djurgården. 3 dagars vila. Vi ska dock träna. Kommer säkert inte alla träna, men några kommer träna i alla fall. Det är den matchen. De kan få vila. De kan få vila där, så kör de här. Det blir en extremt tuff match att möta Djurgården på bortaplan dessutom, så att de ligger tvåa. Vinner vi den matchen också, så har vi väldigt bra förutsättningar. Herreira, ja, det är väldigt många som jagas faktiskt. Jag köpte in honom för 5 miljoner, va? 4,5 miljoner.
Man har inte alls utvecklats så bra som jag hoppas på han skulle göra, så att han kommer få lämna. Men jag vill i alla fall ha 1 miljon för honom. Det vill jag definitivt ha. Kan du glömma, för jag går igen, går 3,5 miljon minus i så fall på den affären, så att jag tänker inte gå med på vad som helst. För att det var en bra ung talang, men gick inte. Försvara vänster. Ja, match mot Djurgården näst på tur i alla fall. Tumma upp klippet om ni gillar det här, så ses vi då. Ha det gött allihopa. Hejdå.